Foto Petter Arvidsson, Bildbyrån Erkan Sengin återvänder till Allsvenskan. 32-åringen kommer presenteras av Hammarby inom kort, skriver Sportexpressen. I måndags rapporterade turkiska transfermärket sig att Erkan Sengin är överens med Hammarby IF. Nu skriver Sportexpressen att affären är i hamn. Den tidigare landslagsmittfältaren ansluter till Bayern på ett kontrakt fram till sommaren. Sengin har redan genomgått sin läkarundersökning och kommer presenteras i dagarna. Han kommer närmast från turkiska Eskişehirspor. 32-åringens ankomst innebär att mittfältaren Yerson Koffi kan lämna Hammarby, som för diskussioner med en MLS-klubb, enligt tidningen. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus. Fotbolltransfers.com info snabel-a fotbolltransfers.com